Benjamin. Jag heter Benjamin och idag ska vi prova supertrendiga kläder. Jeans. När man testar trendiga kläder så är det viktigt att göra det fullt ut. Åh, kul. Nu kör vi. Full fart. Bered dig på en total makeover. Men kom ut nu. Fan, du kan inte gömma dig. Du får komma ut när vi filmar. Coola kläder. Mm. Supertrendigt. So sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan. Too sexy for Milan, New York and Japan. Tjejer tycker det är coolt med supertrendiga jeans. And I'm too sexy for your party. Too sexy for your party. No way I'm disco dancing. Man får riktigt tight ass. Supertrendiga kläder får definitivt 4 av 5 toasts. Kanon, kul. Benjamin.